Jag tror att du är den första personen jag träffar hittills som känns som, från det jag vet om dig, att du hade kunnat göra något liknande som det här jag är ute på. Det är en jättekomplimang. Jag tycker du det? Tack. Ja, Men du har rätt, jag skulle kunna göra det. Theo Irén kan vara den person i Sverige som har spenderat mest tid åt att tänka på kreativitet. Sedan 20 år tillbaka i tiden har han föreläst om det här ämnet. Theo driver också Sveriges enda kursgård som är helt dedikerad till kreativitet. Tanken med min kanal, det är ju att kunna dela olika kreativitetshack. Så när jag fick komma på besök hos en av landets främsta experter på det här området, då var förväntan hög på att han skulle leverera det ena kreativitetshacket efter det andra. Men rätt snabbt in i samtalet hände det här. Jag tycker att det är lite tråkigt. Jag tycker att det känns lite oambitiöst. Nu kommer jag att nöja mig med att göra det som passar de flesta. Det är lite för mycket mellanmjölk. Jag tycker man ska ha högre krav på sin egen kreativitet än att göra det som passar de flesta. Du bara dissa hela mitt format här nu. Det är, så här, det är det jag vill göra med den här kanalen. Och ha liksom så här kreativitetshack. Så här blir du mer kreativ. Nej, ja, okej. Ja, vi fick en lite tuff start på samtalet. Men jag försökte vara öppen och lyssna. Theo har ju trots allt arbetat med kreativitet i mer än 20 år. Jag började fundera lite på vad jag gjorde för 20 år sedan. Men det behöver vi kanske inte gå in på nu. Vi fortsätter lyssna på Theo istället. För om han inte vill dela några generella kreativitetshack, då kanske han istället kan berätta vad han har lärt sig om kreativitet under de 20 åren som han arbetar med det här. Den stora insikten har kanske varit att förstå att kreativitet är väldigt individuellt. Och att det är väldigt svårt att enas kring någonting som gäller alla. Och att det inte är ett problem. Utan man får vara ödmjuk där och säga så här, okej, du tycker så där om definitionen. Jag tycker så här om vilka miljöer som gör mig mer kreativ till exempel. Du tycker så här om ifall fler intryck gör dig mer eller mindre kreativ. Du har en viss syn på det. Och när man vänder fokus bort från vad tycker andra om kreativitet. Istället tittar inåt och tycker, vad tycker jag om kreativitet? Då blir det intressant på riktigt. Spännande. Och hur gör man det då? Hur söker man inåt på det sättet? Jag skulle säga att det finns jättemånga olika sätt. Men framförallt så är man precis på samma sätt som du åker runt och är nyfiken på massa människor i Europa. Så vänder man nyfikenheten på sig själv och noterar, okej, nu har jag haft en period här med mycket idéer. Varför har jag haft det? Och så kollar man på förutsättningar. Har det hänt någonting? Har vi ändrat något? Eller kanske ännu viktigare åt andra hållet. Nu har jag haft en period med kreativ låsning. Varför är det så? Har jag varit stressad? Har jag tränat för lite? Har jag för lite problem att lösa eller för många problem att lösa? Det måste jag säga att när jag har börjat fundera på det själv så märker jag att jag hittar delar av kreativiteten i mig som jag förut aldrig hade tillgång till. Då är ju den frågan man vill grotta sig in i är ju den där inre resan igen liksom, med hur man börjar det. För jag tror att det är ganska flummigt för många. Alltså här bara... Vill man ta kreativitet på allvar så måste man printa upp en skylt och sätta på sitt kontorsrum där det står kreativitet är flummigt. Alltså när folk kritiserar kreativitet med orden det känns så flummigt, då har man inte förstått någonting. Kreativitet ska vara flummigt, det är flummigt. Så att ju flummigare ju bättre. Det är inte ett argument mot, det är ett argument för. Men och då, alltså man kommer ändå till det där, för jag tror att många människor hamnar rätt långt utanför sin egen comfort zone då. Och bara, alltså att man har viljan att, ja men jag vill bli mer kreativ, jag vill bli bättre på det här. Men det här känns läskigt och då lämnar man det och går vidare och gör någonting annat. Vad är ett bra första steg liksom för att närma sig det där? Jag tycker att svaret finns i frågan. För att om man noterar att man har sådana rädslor, alltså om man känner sig rädd för att gå utanför den här comfort zonen, att titta på den rädslan och säga varför är jag rädd för det? Det finns ju ingen 3-åring som är rädd för att gå utanför sin comfort zone. Det är liksom det bästa de vet. Jag kan förstå din fråga där för någon minut sedan. Alltså, hela formatet på någonstans går ut på att man ska få konkreta tips och exempel och kanske litteratur och böcker och så. Men jag är inte rätt person att svara på det. Därför att jag vill ta steget efter det. Jag vill ge de som lyssnar nu instruktionen att lyssna på alla andra framtida intervjuer som du gör. Ta de konkreta tipsen, läs böckerna som andra tipsar om. Och när du har gjort alla de delarna så ta nästa steg.
Och det är det steget jag vill representera. Det är att gå djupare och se så här, vad finns under? Vad är min kreativitet? Och då kanske man får någon liten del från någon bok någonstans, någon intervju som du har gjort, eller ens barn visar upp någonting, eller vad det nu är för något. Så att, Nej, men jag tycker det är en bra också grej för mig själv att tänka runt, för att jag har nog haft lite så här skavighet i att typ kondensera information på det sättet och säga det här är ett kreativitetshack. Så jag tycker det är en jätteintressant fråga att ta med mig och fundera runt så här, är det rätt? Alltså för det är klart, man kan ju fånga upp metoder från människor och inspireras av dem och bygga sitt eget, men att det är ju en jättenyckel du är inne på här med att så här, det här är ett så pass stort och flummigt, precis som du konstaterar, ämne, så att det finns inte de där liksom enkla verktygen riktigt för att blomma ut på riktigt. Inte om du vill uppnå någon sorts kreativ nirvana, alltså någon riktigt genuint äkta kreativ briljans. Då gör inte det. Då måste du gå förbi de här enkla. Jag förstår, jag vet inte hur många vd:ar som jag har pratat med genom åren som säger så här, men vi vill att du kommer hit och ger oss 3 snabba tips på hur man blir mer kreativ. Alltså, jag förstår att man vill att det ska vara på det sättet. Men bara för att man vill att det ska vara på det sättet betyder inte att det är på det sättet. Att det är så det funkar. Ja, men samtidigt kan man ju argumentera för, liksom, alltså om vi tar inom företagsvärlden då, liksom, bara sån här metod som du har pratat mycket om, att typ inte sitta på kontor 8-5. Det är ju på något sätt ett enkelt kreativitetshack. Låt folk individualisera. Fast då är du återigen inne på det där med att individualisera, alltså individanpassa igen och låta folk hitta sin egen väg. Och det är kanske det man kommer tillbaka till alltid när man utvecklar. Det är lite dit jag har kommit efter de här 20 åren. Att jag har själv varit precis det du beskriver. Att, man bara kunde önska att man bara kunde hitta något tydligt format och sen gå ut och säga så här gör man. Så då skulle man ju vara hemma. Men då har man ödmjukt fått inse att det är inte det som var vägen framåt, utan vägen framåt var istället att gå ut och på något sätt få folk att kolla på sig själv. Ja, Theo gav mig nya saker att tänka på. Vi får se vad som händer med mina creativity hacks framöver. Vad tycker du som tittar om det här? Är det bra att få kunskap förpackad på det här sättet? Eller förenklar jag för mycket då? Är det bättre att låta samtalen med de jag träffar vara mer oklippta? Lite mer som ett poddformat i stil med hur samtalet i den här videon har varit. Dela jättegärna med dig av vad du tänker kring det här i kommentarsfältet. Jag och Theo började vara klara nu, men det fanns en till grej som jag var nyfiken att fråga honom om. Du, en grej som jag har fattat, det är att du har uppfunnit en egen sport. Ja! Det tyckte jag var väldigt roligt exempel på hur man använder sin kreativitet. Vi får åka och spela den sen. Ja, väldigt gärna. Kan du inte berätta, vad är det för någonting? Jo, absolut. Det är en kombination av sporterna beachvolleyboll och badminton. Så jag kallar sporten för sandminton. Och det hände då när vi spelade beachvolleyboll en gång. Så inom paus så tog vi fram badmintonrack och så började vi spela badminton fast på beachvolleybollplanen. Och det roliga med det här, och det här fascineras jag av, det är ju dubbelt så stor plan som en badmintonplan och det är ju sand. Och man är själv på planen. På beachvolleyboll är man ju 2 på varje sida. Så man springer dubbelt så mycket som beachvolleyboll och man springer lätt 5 gånger så mycket som badminton. Så det är extremt ansträngande. Du bränner alltså kalorier på ett sätt som... Och det är jätteroligt. Och det gör ju att jag är ju då 51 nu. Jag tror aldrig jag har varit mer vältränad. Och det är ju på grund av att jag hittade på en egen sport. Och det är också så här, ett bra exempel på att idéer det behöver inte vara så svårt. Man kan bara ta den där grejen och para ihop det med den där grejen och så blir det kanon. De sista minuterna av det här avsnittet, det blir en resedagbok igen. I de tidigare avsnitten har jag varit uppe i Norrland. Och i min egen hemstad, Umeå, gjorde jag fler intervjuer som jag inte har hunnit klippa färdigt än. Och jag vill släppa dem så fort som möjligt. Men samtidigt så har jag en ambition att komma i alla fall hyfsat i fas med var jag befinner mig någonstans geografiskt. Ja, nu när den här videon publiceras så befinner jag mig redan i Malmö. Det är Öresundsbron som vi ser här uppe. Jag har hunnit vara på flera ställen där jag har oklippta videos ifrån. Och snart är jag på väg vidare ut i Europa. Därför kommer jag hålla lite på de andra videorna från Umeå. Och sikta istället på att släppa dem löpande längre fram i projektet. Och varva med mer nyinspelade avsnitt. Älvkarleby, stället där jag besökte Theo Herén. Det var faktiskt inte det första stoppet, utan på vägen dit så gjorde jag en liten detour till Sollefteå. För där bor en person som heter Alexander Lindén, som är skaparen bakom mycket av musiken jag använder i mina videos. Bland annat den här låten vi lyssnar på nu. Så jag stannade till hos honom och hans familj för att tanka på med mer musik. Alexander gör massa spännande saker.
Utöver musiken så skapar han också fantastiska karaktärer. Han gör animationer och han driver en podd. Ja, jag länkar till allt det här i videobeskrivningen. Jag är i alla fall väldigt tacksam för att jag får använda hans musik i mina videos. Så det här avsnittet avslutar vi med en liten hyllning där du kan se några av de fantastiska grejerna som han skapar. Hoppas du vill fortsätta följa mig i sökandet efter Europas mest kreativa människor. Ja men du, nice.